Cause you got just what people call a good luck charm. But all you have to do now is smile if there's anything you want. Please tell me how it feels to live in a million dreams. Smile if there's anything you want. Whenever you come around, you're surely the only one. You got a best trade in a fast plane. So glad that you made it so well. While I'm a bad case on the last train, and no one has come out fed. No one. But you're the best girl of the best girls. So step in the halo. Sådär. Då så, är damklassen igång och nu ska det bli en mycket, mycket intressant syn här också. Solen gör oss sällskap här i Finspång. Och det är massor av tjejer på väg alltså. Det var Frida Aspnäs längst fram där. Det var det, Kolmårdens grälla dräkt. Som är på väg alltså att passera målet då, passera oss här och sända ut på startpunkten. Och det kommer bara att trubba på här då när den stora horden av tjejer är på väg ut på startpunkten. Det är en bit att springa som man ser här. Södertälje, Nykvarn, Lynx, IFK och Lidingö har inte varit där. Här kommer Hellen med Teresa Novotna. Här kommer Sävrollen också, Annika Östman. Tillsammans med Järla där också. IFK Göteborg var framme också. Saknar allt igen Thomas. Här kommer Lidingö också, intressant. Elisabeth Hansson där. Stämpla där. Gör Elisabeth. Jag måste ju så sakta. Jag har inte haft några krafter överhuvudtaget. Men jag har bara speedat varje kontroll. Jag har inte haft färgen och bara gått helt rätt. Alltså det var säkert 15 som sprang förbi mig bara på stigen till sista. Så att liksom, jag har inte haft någon kraft. Men jag är så nöjd. Jag är jätteglad. Ja, det var härligt. Sista har liksom slingat här helt själv. Det tycker jag hade ganska dålig tid. Nej. Det här gått bra. Det här gått ganska bra. Bra! För det var ju här. Ja. Vad skulle du sätta för betyg? Ja. Ja, spontant en 9 tror jag. Ja. Men bilen var bra, men ja, nej. Var start, bra. Ja, det var jättebra, men huvudet var inte så bra i början. Såg du vad det tyckte? Det är bra, Emily! Skitbra, Emily! Kom igen nu, ända in! Jag var en kontroll jag inte hade gått på. Det var Sofia så här, jag var lite så osäker. Kom Sofia, kämpa nu Emilia. Ja, du kämpar nu. Vilken ska du ha? En brott, jag bara, jag med. Då lade jag bort kartan, då lade jag den i fickan. Jag bara, så stannade alla. Jag bara, fan, vet inte vart de är nu. Jag bara, ingen aning. Sofia bara, vart är vi? Jag bara, ja, jag vet inte. Och sen så sprang de här och stevade. Nej, jag var med, så jag var inne på. Men så den hade kunnat gå illa. Men ja, det går bra. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Baby, don't hurt me. Don't hurt me.
för MS Parma håller undan för Beata Falk och Hagaby. 21 Parma, 22 Hagaby och 23 Järla med Elin Skanse på den sista sträckan. Men det var fint. Ja. Det var roligt. Det var roligt. Ja, ganska. Men det, alltså, det var ju kul, men det känns som jag hade ju verkligen det hade varit ännu roligare om jag hade fått den där sköna känslan som jag verkligen ville ha. Men ja. Så det är fantastiskt att du med en så dålig känsla kan göra så bra lopp. Ja. Det är jättebra. Det är bra. Det är bra. Ja. Det är bra känslan. J-Yo, Sean Kingston. You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You have me suicidal, suicidal. When you say it's over, damn all these beautiful. Park used to chill after dark. Ooh, when you took my heart, that's when we fell apart. Cause we both thought that love lasts forever. Lasts forever. They say we're too young to get ourselves sprung. Ooh, we didn't care. We made it very clear. And they also said that we couldn't last together. Last together.